och välkomna till vår föreställning Från dröm till verklighet, där vi åker runt i skolor och inspirerar ungdomar att göra det de tror på i livet. Och jag hade ju två styrkor. Jag var jättebra på två saker. Jag var snabbast i klassen. Jag sprang om allihopa, varenda kille på 100 meter. Och sen kunde jag ju dansa också. Men om man kan hitta en styrka i att man är väldigt bra på någonting, så kan man klara det mesta. Och det gav mig en vilja att liksom visa att jag kan någonting för mig själv. När man ska göra sin dröm så måste man ibland göra vissa uppoffringar för att nå dit man vill. Jag kan titta mig i spegeln och dröja med min blick. Och jag vet att varje steg jag tog blev det livet som jag fick. Livet går så snabbt, så det är så viktigt att göra liksom det bästa av varje dag och leva här och nu. Vi hoppas att ni vill följa vår resa och att vi får åka runt till så många skolor som möjligt och inspirera med det vi älskar mest, och det är musiken. Vi ses då! Hej då!